Okej, backside tailslide. Kenny Anderssons trick. Baklänges slide. Bakfot. Ja, för att lära det här tricket ska du kunna, eller ska kunna, det är bra om du kan backside 50-50, backside 180 och så ja, ollie och så den här, ska man förklara det? Du tittar så här och följer med sliden, avgång, gärna poppa av eller vad du vill göra, men ja, det är en estetiskt väldigt snygg slide och mitt stora tips är att tänka på att ja, pressa med bakfoten och stå och titta, ja, titta med ryggen eller ja, få axlarna så här och ja, glida med den och bara njuta, ta ner den. Ja, det är ett skönt trick. Du kan även göra det switch. Jag har gjort en switchback till er. Och ja, njut, det är ett bra trick, skönt trick. Fett gött.